Mot Elfsborg, vi ska höra vad tränarna säger nu efter matchen med dig, Jimmy. Ja, tack. Jag nämnde innan matchen så blev det en ganska så öppen match med bra fart, mycket en mot en dueller som kommer bli avgörande. Variera spel med inlägg, kantspel kontra djupled. Jag tycker också det blev så. Jag tycker att Häcken är riktigt, riktigt bra i första halvlek. Vi har det ganska så jobbigt där och de hittar lösningar både centralt och sen sätter upp sina yttrar på bra sätt och skapar en del distansskott som viner runt målet och lite situationer till boxen. Sen känner vi att i andra halvlek måste bli lite lugnare i våran speluppbyggnad för att vara med i den här matchen hela vägen ut och ta en poäng åtminstone och sen ge oss chansen till vinnaren. Och tycker också att vi växer in i matchen på ett bra sätt i andra halvlek och visa också att vi är ett bra lag. Häcken leder allsvenskan för tillfället, vi också med förtjänar att göra det. Men vi vill gärna vara med där och tycker vi visar nu i andra halvlek en väldigt tuff bortamatch. Och ta en viktig poäng borta och också att vi växte in i matchen så att vi gjorde. Och den lagkänslan och den energin som finns där ute, att de kämpar så fort för varandra. Vilket är tufft när den matchen är sån hög intensitet. Det räcker med ett felbeslut, kan det bli en målchans och ändå komma tillbaka. Och har kraften själva ska skapa en chans till i slutet, även om det är lite tillägg och sådär. Så att jag tycker det var en väldigt intressant match. En härlig match säkert att titta på. Och två lag som gjorde allt man kunde för att vinna den här matchen. Så jag tycker det var, ja, inte mer att säga än så egentligen. Tack. Hej Mattias. Jag syns att vi möter kanske det bästa lag vi har mött nu. Det är ett lag som har en härlig attityd och gott samspel, jobbar stenhårt. Och när vi då i första omgång spelar så bra som vi har väl årsbästa, spelar igenom dem, kommer till chanser och så vidare, så blev jag superimponerad över mina spelare. Det var virkelig gøy att se på. Vi spiller oss tvers igjennom på midten, vi kommer hjem, vi dobler på kant, vi kommer inn i boks. Og det er en Elfsborg som er litt til, det er tilfeldigheter, og Elfsborg er god å forsvare boksen som gjør at vi går til pause. Så det som Jimmy sier andre omgangene, fortsetter vi i perioder å kjøre, men sjansemessig jevner det seg litt ut. Og Elfsborg er farlig, men vi velger å stå høyt, vi velger å trykke, og vi kommer også da til til mye sjanser, altså 3-1 i expected goals, og 60-40 possession sier mye om matchbildet, det er det vel ingen tvil om. Men en kamp som jeg synes fikk et sånn lokal derby sned over seg, det var høy intensitet, og det var mann mot mann, og det var i det hele tatt en underholdende fotballkamp, som vi på forhånd regnet med at dette kunne bli. Så igjen, stolt over spillerne mine. De står virkelig opp og vokser fra match til match. Skal vi ta noen frågor på det? Kan du svike med et kryss? Jeg var mye mer besviken mot Hammarby. For da kjentes det som det var det er jo vondt i hjertet i et par tre dager, selv om jeg bruker å riste det fort av meg. Men i dag, som jeg sier, vi blir liggende under og slipper dem foran når vi kommer tilbake. Og selvfølgelig så sier statistikken at vi skal vinne kampen. Men enda så er det en kamp, hvis du er uheldig, så taper du. Så en toppmatch som i dag, så er jeg selvfølgelig skulle ønske 3 poeng, men samtidig så er jeg fornøyd med måten vi gjennomfører kampen på. Og det overskygger poengtap. Hur ser du på duellen där som Leo Bengtsson inblandade innan Elfsborg gör sitt ledningsmål? Då må du hjälpa mig. Ja, han gick ju ner innan, han var lite kamp på bollen och Henke spelare som var arg efter det och sen så fortsatte anfallet och Elfsborg till ledningen i matchen. Det var någon små situationer ut på där idag och det som det blir. Jag syns domaren gör en grej jobb i en vanskelig, svårdömd match. Hvor det nettopp blir sånn 50-50 situasjon, så er det vel å la den gå. Du la ikke stemme på minnet, så er det så alvor det var. Hva? Ja. Nei, det er klart, det er jo
i denne type kamper så blir det jo små detaljer avgjør. Det kan være en en-mot-en situasjon, det kan være en dommeravgjørelse den ene og andre veien. Altså det er, og folk koser seg og ser på og elsker å gå på allsvenske fotballmatcher. Vi kan jo ikke ha det bedre, eller hur? Og 5500 og fantastisk fans i dag fra, jeg synes virkelig jeg må få gi kred til våre fans. De vokser og vokser for hver match som går og skaper fin atmosfære for, og motivasjon for oss. Hva sier du om formen som Jeremy finner nå? Den spillere som har gjort mål flest antall matcher i rad siden 1965. Mm. Jo, men han kunne jo lagt det til i dag, så jeg har vært jättefornøyd. Men det er jo tallet for seg, og jeg har skrytt av Alex på nesten hver pressekonferanse, og han viser kylen, holder inn en dragning, og så kommer skuddet. Så det er ikke tilfeldig at det er han som slår i mål igjen. Veldig, veldig gøy. Mm. Skal vi ta noen til, eller skal vi nøye oss der for i dag? Jeg fikk en kjenning på oppvarmingen, så vi fikk gjøre et snapp ut i David. Vi hadde lite på kjernen, men vi trodde han skulle kunne spille. Men nå gjorde vi en fantastisk match förra matchen och är alltid redo, så han gjorde också en bra insats då, så det löste sig. Gott. Tackar vi Jimmy för Mattias. Ja. Tackar. Tack. Ha det. Yes.